Kammaren debatterar då svaret från statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, på interpellation 170 av Lars Hjälmered, Moderaterna. Kapacitetsbrist i Skåne och övriga Sverige. Ordet går först till statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Lars Hjälmered har frågat mig 1. Vilka ytterligare åtgärder avser jag vidta för att hindra fler allvarliga elkriser i Skåne och andra delar av landet? 2. På vilket sätt avser jag följa riksdagens beslut om att utvärdera de krisåtgärder som regeringen vidtagit för att hindra elkrisen? 3. Hur ser jag på risken för effektbrist i vinter och risken för att Skåne återigen får stora problem med elförsörjningen? Först vill jag nyansera den bild som Lars Hjälmered målar upp. Sverige har god tillgång till el. Vi har nettoexporterat till våra grannländer varje vecka hittills under året, oavsett om elförbrukningen har varit hög eller låg i Sverige. Sverige har inte haft effektbrist och inga förbrukare har tvingats koppla bort. Svensk industri betalar de lägsta elpriserna i hela den europeiska unionen. Elpriserna i södra Sverige har under sommarperioden i år varit de lägsta på 5 år och de näst lägsta sedan Sverige delades in i elområden hösten 2011. Men för att knyta an till den första frågan, har vi vissa utmaningar kring kapacitet i elnäten? Regeringen har därför vidtagit en rad åtgärder och om vi blickar framåt kommer regeringen att återkomma till riksdagen med förslag från Nätkoncessionsutredningen för att korta ledtiden i tillståndsprocesserna. Vi analyserar också förslagen i Energimarknadsinspektionens rapportering från regeringsuppdraget om nätkapacitet. Även här avser vi återkomma med förslag med syfte att säkerställa att ansvariga aktörer vidtar de åtgärder som krävs för att säkerställa att det finns kapacitet till befintliga kunder och att tillkommande kunder får el inom rimlig tid. Värt att nämna är också sommarens driftssituation som riskerade att bli ansträngd eftersom flera kärnkraftsproducenter förlängde sina revisionstider. Dels på grund av de låga elpriserna som gjort det olönsamt att producera el under vissa perioder, dels som en konsekvens av den pågående pandemin. Svenska kraftnät vidtog därför åtgärder så att leveranssäkerheten under sommaren kunde upprätthållas på samma nivå som under tidigare år. I det sammanhanget vill jag också nämna att regeringen gett Svenska kraftnät i uppdrag att redogöra för arbetet med stödtjänster och avhjälpande åtgärder samt lämna förslag till ersättningsmodeller och regeländringar. När det gäller den andra frågan har regeringen nyligen mottagit riksdagens tillkännagivande om en uppföljning av vidtagna åtgärder för att motverka kapacitetsbristen i elnäten, som grundades i ett utskottsinitiativ i näringsutskottet. Även regeringspartierna ställde sig bakom utskottsinitiativet. Regeringen har för avsikt att hantera tillkännagivandet omgående och återkomma till riksdagen skyndsamt. Slutligen, och som svar på Lars Hjälmereds sista fråga, kan jag konstatera att effektbalansen visserligen numera är ansträngd, men att Svenska kraftnät i sin kraftbalansrapport från i våras bedömer att risken för effektbrist kommande vinter är liten. Departementet för en löpande dialog med Svenska kraftnät och följer därmed frågan noga. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lars Hjälmered, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, tack för ordet och tack statsrådet för möjligheten att ta en debatt i en sån här viktig fråga. Jag har valt att ställa ett antal frågor om el- och energisituationen i Skåne och övriga delar av Sverige just med utgångspunkt i att hushåll och företag i Sverige ska kunna räkna med att vi har en trygg tillgång till el och annan energi. Långsiktigt så ser vi kraftigt ökade elbehov i Sverige. För mig är det inte bara ett scenario. Jag brukar säga att det är också en önskad samhällsutveckling. Jag vill se att fler företag etablerar sig i Sverige. Jag vill se att fler företag väljer att växa i Sverige. Men jag vill också att vi kombinerar det med en omställning så att inte minst då industrin och transporterna använder mer el och mindre fossil energi. Vi har också i Sverige historiskt haft ett av världens bästa el- och energisystem. Och där vi har kunnat kombinera låga elpriser med låga utsläpp, rimliga priser för kunderna. Och det är ett Sverige viktiga fördelar. Men vi möter också ett antal problem och utmaningar nu under de kommande åren. Vi har under drygt ett år haft ett antal av elproblem eller elkriser. Skåne och Stockholm och i somras egentligen hela södra Sverige. Något som föranledde att regeringen fick vidta omedelbara krisåtgärder.
Vi ser utmaningar på sikt, inte då att elpriset men att den totala elkostnaden som företag betalar inte ligger i Europas lägsta snitt utan att företag i Sverige nu får betala kanske i medium sett i Europa. Det påverkar våra konkurrensmöjligheter. Vi ser de framtida elbehoven som kräver investeringar och att man kan få fram pengar till detta. Och vi har också naturligtvis att vi redan idag i Sverige har EU:s renaste elsystem med kombination av kärnkraft, vattenkraft och olika former av ny förnybar energi. Och när man gör reinvesteringar och utveckling av det svenska elsystemet så är det viktigt att behålla fördelarna i detta. Men fru talman, baserat på alla de här utmaningarna så har jag valt att ställa ett antal frågor till statsrådet. Jag tycker att man kan nyansera lite av bilden han ger i sitt svar. Han pratar om elexport och det är ju alldeles riktigt på helår och månad och vecka. Men det är inte så mycket till tröst om man sitter på ett företag i södra Sverige och är osäker på om elen verkligen kommer räcka till så att jag kan expandera mitt plast- eller kemiföretag. Statsrådet pratar om de låga elpriserna. Det är ju förvisso sant om vi tittar på Nordpol Spot. Men det intressanta för ett företag det är vad företaget totalt betalar. Inte bara elpris utan även för elnät, elcertifikat, utsläppsrätter, energiskatt och moms. Och då är det lite mer utmanande sammantaget för Sverige. Det är ju också så att bor man i södra Sverige, Skåne, så betalar man högre elskatt än vad många norrlänningar gör. Man har oftast ett väsentligt högre elpris och företagare lever med en risk att man inte riktigt vet om kapaciteten finns lokalt och regionalt. Och det som nu krävs det är tydliga åtgärder. Energiministern pratar om regeländringar för nätutbyggnad. Det tycker jag är klokt. Vi väntar på ett lagförslag från regeringens sida. Min kritik mot det som har arbetats fram är inte förslaget som sådant. För det borde komma utan att det inte kanske går tillräckligt långt. Det andra, det handlar också om att vi kommer in på diskussion om Ringhals 1, fru talman. Man kan vara för och emot stängningen och detta. Men om man nu stänger den reaktorn, då borde energiministern och regeringen peka på vad är alternativet som kan säkra stabiliteten, inte elmängden i systemet. Och vi behöver också utvärdera de här krispaketen som har sjösatts. För att titta, gjorde regeringen sitt jobb? Hade myndigheterna kraft att agera för Skåne och Stockholm? Och vad gör vi om eller när nästa elkris kickar in så vi gör det på ett kostnadseffektivt och klokt sätt? Och jag tycker sammantaget, fru talman, att det krävs fler och kraftfullare åtgärder från regeringens sida. Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Låt oss börja där vi är överens. Vi vill att fler företag väljer att etablera sig i Sverige. Vi vill att fler företag väljer att expandera i Sverige. Och just det är den utveckling vi nu ser. Drivet av klimatfrågan, drivet av våra låga energipriser och vår goda tillgång på energi. Northvolt etablerar norra Europas största batterifabrik i Sverige. LKAB investerar 400 miljarder kronor för att elektrifiera och gå upp ett snäpp i värdekedjan. Hybrid vill använda el och vätgas för att framställa världens första koldioxidfria stål. Det här är naturligtvis enormt glädjande och det är en utveckling som vi både vill bejaka och stödja. Bakgrunden är naturligtvis att vi har den största elöverskotten någonsin. Vi har det högst rankade elnätet i världen och vi har de lägsta elpriserna i den europeiska unionen. Nätleverantörer, såväl i Stockholm som i Skåne, säger att det finns kapacitet och effekt för expansionen de närmsta 10 åren tills dess att de stora transmissionsprojekten drar igång. Vi har ju tredubblat investeringarna i transmission, i elnät. Vi har gjort ett gemensamt initiativ med energibranschen som ökar investeringarna i elnäten samtidigt som vi ser sjunkande elnätspriser för första gången på 26 år. Så jag välkomnar i grunden Lars Hjälmereds ansats. Jag hade önskat att vi inte bara kunde diskutera de här viktiga frågorna i riksdagens talarstol utan att vi kunde fortsätta med den blocköverskridande energiöverenskommelsen som unikt nog träffades i Sverige och som skulle hålla i perspektivet mot 2030-2040 men som Moderaterna tyvärr valde att lämna efter 3 år. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lars Hjälmered, Moderaterna. Varsågod.
Tack, fru talman. Sverige har både möjligheter och problem framåt. Vi har EU:s renaste elsystem. Historiskt har det fungerat väldigt, väldigt väl. Men vi ser prövningar framåt. Vi har haft 3 elkriser inom loppet av ett år. Och vi har en rätt nöjd minister som pratar om överskott och att det inte finns anledning till oro. Fru talman, företaget Kemira ger i gårdagens Dagens Industri, och det var väl i tidningen idag dessutom, men på nätet igår uttryck, citat, att som energiminister Anders Ygeman pratar om att vi har ett nationellt överskott på årsbasis är politisk rappakalja och ett sätt att blunda för de stora och snabbt växande problemen vi har med försörjningstrygghet och prisfluktuationer, slutcitat. Företaget Borealis säger, citat, vi är väldigt oroade och frustrerade över utvecklingen på elmarknaden som börjar bli akut, slutcitat. Branschorganisationen Ikem säger, citat, det är oerhört allvarligt, inte minst med tanke på att de här branscherna står för tiotusentals arbetstillfällen och exportintäkter på över 300 miljarder kronor, slutcitat. Företaget Trioplast säger, citat, vi ser ökade risk att elförsörjningen i framtiden kommer fungera sämre. Det skulle vara helt förödande eftersom vi kör våra anläggningar dygnet runt, året runt och helt beroende av att elen fungerar, slutcitat. Det är 4 exempel i södra Sverige på företag som omsätter miljardbelopp, anställer många människor men också känner en oro som inte fångas upp av regeringen med kraftfulla åtgärder, och det duger inte. Ministern nämner de viktiga projekten som har presenterats av LKAB och även hybridprojektet. Och jag är den första att välkomna de här fantastiska industriprojekten. Men vi har också utmaningar, inte bara på el och energi vad gäller effekt och elkvalitet i de här, utan även vad gäller miljötillstånd och processer som gör att politiskt så riskerar det vara så att regler gör att det här kan försenas eller äventyras. I hybrids fall så handlar det om elnätsutbyggnaden i Mälardalen som kan ta så lång tid så att hybrids försöksanläggning Oxelösund kanske skjuts på framtiden och att man äventyrar Sveriges möjligheter att nå sina långsiktiga klimatmål. Och det är ju faktiskt helt sanslöst. Jag tycker att situationen är så pass allvarlig att det krävs ordentliga åtgärder. Vi har tagit initiativ med andra partier i riksdagen om att utvärdera de krispaketen som sjösattes för Stockholm och Skåne. Och jag vill rikta en uppmaning till ministern och säga att det här, sån här uppföljning kan man göra på olika sätt. Antingen kan man göra det resolut, rejält och omgående, eller så skjuter man det på framtiden. Jag skulle välja det förstnämnda, för att om eller när en kris nästa gång uppstår, och det har pekats ut att det skulle kunna komma i städer som Uppsala, Västerås och även Malmö igen, då måste man stå förberedd och veta vad ska vi göra och inte chansa eller tro att man gör rätt, utan man agerar för att säkra el till hushåll och företag. Man måste också ta tag i de långsiktiga frågorna. Regeringen har inlett en dialog för att diskutera elnäten. Det tycker jag är ett bra initiativ. Det jag saknar, det är en statlig utredning som arbetar fram konkreta lagförslag som vi kan ta ställning till för att utveckla elnätsregleringen. Och det beskedet måste komma från ministern om han gör detta. Annars har vi ingen chans att kunna ändra. Vi behöver också utveckla elmarknadsmodellen, sätter man tar betalt. Det vi har problem och utmaning med lokalt och regionalt i Sverige, det är effekt och elkvalitet. Och då måste den modellen utvecklas så att vi premierar planerbar kraftproduktion och kan säkra elsystemet i södra Sverige. Och sist och slutligen så har vi frågan inför den kommande vintern. Anders Ygemans parti röstade förra veckan i riksdagen för att stänga Ringhals reaktor 1. Det är en fullt legitim uppfattning, men då borde man kunna presentera hur ser alternativet ut om krisen kommer till vintern eller nästa sommar. Tack, fru talman. Tack för det. Då var ordet till statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Vi måste nog ändå reda ut några missförstånd här. Inget parti har röstat varken för att stänga eller för att hålla öppet Ringhals 1. Det var inte det som var frågan. Det är nämligen så att riksdagen äger inte makten över Ringhals 1. Det gör företagens ägare. I planekonomier fattar man, kan man fatta sådana beslut i folkförsamlingen eller något sådant. I det här fallet så ägs av flera olika företag. De har självständigt fattat det beslutet. Skulle man... Så det kan vi bara lämna därhän. Jag kan också säga att vi har kärnkraft, vattenkraft, vindkraft och många fler energislag i Sverige. Och vi har en bra energimix. Och jag tror att alla dessa energislag kommer att vara en del av den svenska energimixen i lång tid framöver.
När det gäller effektsituationen i Skåne så hävdas det ibland, som Lars Hjälmered säger här, att det är en ansträngd situation, att det är brist, att företagen är rädda. Jag tog personligen initiativ, träffade Sydsvenska Handelskammaren, de företag som de valde ut, tillsammans med nätägare där. Då kunde vi med alla papper på bordet reda ut. Det finns ingen sån risk. Nätägaren säger att vi kan ansluta de som vill bli anslutna i Skåne. Vi har kapacitet för de som vill expandera i Skåne de närmaste 10 åren. Det är nätägaren som säger det. Och det är nätägaren som har ansvaret. Jag har tagit initiativ till det här mötet och diskuterat med nätägaren och företagens organisationer. Sen kan det finnas en politisk debatt som Lars Hjälmered vill driva. Men sakligt sett så fanns det inte det när det här mötet. Och har man den här oron, då måste man ju ha kontakt med sin nätägare. För återigen, det är inte så att vi delar ut strömkablar i Sveriges riksdag. Det finns en nätägare som är ansvarig för sina kunder enligt ellagen. Tillbaka till huvudsaken, huvudproblematiken eller huvudfrågan. Sveriges elsituation. Den är jämfört med i princip alla andra länder god. Vi har större elöverskott än i princip alla andra länder i vår närhet. Vi har högre rankat elnät än våra grannländer. Vi har en bättre kapacitetssituation. Vi har en bättre effektbalans. Det är inget skäl till att vila eller slå sig till ro. Tvärtom. Det är därför vi har tagit initiativ till att tredubbla nätinvesteringarna. Det är därför det tillkommer ny kraft och ny energi i systemet. Ingen ordvits tänkt, men det var för att be om ursäkt för den. Och det är ju därför vi tillsammans med energibranschen har tagit initiativ för att både öka ledningsutbyggnaden och sänka elnätskonsumenternas kunder. Oavsett om det är företag eller om det är privatpersoner. Men alla de här frågorna som jag och Lars Hjälmered nu diskuterar här, det var ju frågor där vi tidigare hade samsyn mellan partierna. Där vi hade en energiöverenskommelse där jag och Lars Hjälmered och de andra partierna kunde dra ut långsiktigt hållbara strategier för Sverige. Så att företagen visste vad som gällde när de skulle investera. Men efter bara 3 år så valde ju Lars Hjälmered och Moderaterna att lämna den här energiöverenskommelsen. Det, fru talman, är det som riskerar att skapa osäkerhet och över svensk energipolitik på lång sikt. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Lars Hjälmered, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det var ju företaget Kemira som pratade om att ministern blundar för de stora problemen. Borealis som pratade om enorma prisfluktuationer, hur svårt det är att jobba som industriföretag i detta. Det var företaget Trioplast som pratade om osäkerheten. Sanning är ju också att skåningar betalar till exempel högre elskatt än många norrlänningar. Ofta ett väsentligt högre elpris och väldigt ryckighet i prissättningen. Som kanske inte berör om du bor i en lägenhet, men om du har ett stort elintensivt industriföretag i södra Sverige så kan det vara att man emellanåt gör så att man inte har en lönsamhet i sin produktion på grund av den osäkerhet som finns på el- och energimarknaden. Så det är både kapacitetsproblemen men också ryckigheten på hela marknaden som måste hanteras på olika sätt. Och då krävs, fru talman, åtgärder i detta. Och det har vi och andra partier visat genom att agera i riksdagen. Ställa krav på att utvärdera de krispaket som är så att man har en beredskap om eller när det sker igen. Stoppa dåliga förslag som regeringen kommer med. Var med och bidra till nya förslag som kommer. Vi är tydliga med vår förväntan när det gäller att ta fram en ny elnätsreglering. Att regeringen måste tillsätta en utredning snart. Inte bara ha dialogen utan att ta fram konkreta lagförslag. Utveckla marknadsmodellen. Låt mig sen, fru talman, komma in på detta med Ringhals 1. Det är alltid ägaren i ett företag som bestämmer. Om det är så att Ringhals ägare, Vattenfall och Juniper, säger att de inte vill driva vidare Ringhals 1 så finns alltid en möjlighet för ägaren, det vill säga Ibrahim Baylan som är regeringens företrädare eller ytterst Sveriges riksdag, att komma med instruktion. Och vi har röstat om detta i riksdagen och då valde Anders Ygemans parti att rösta för att stänga Ringhals 1. Det är ett faktum.
Och det är en fullt legitim politisk åsikt. Min huvudpoäng här är egentligen inte för eller mot Ringhals 1, även om jag tycker ett dåligt beslut. Det är att Anders Ygeman inte har presenterat vad är alternativet, vad är livlinan om krisen kommer igen. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, nu framkom ju Lars Hjälmereds sista inlägg att det var ju inte kapacitetssituationen som företagen i Skåne yttrades över, även om Lars Hjälmered ville få det att låta så. Det handlar ju om prisfluktuationen och prisjämförelsen med olika energiområden. Ja, det stämmer. På en marknad så rör sig priset upp och ner. Och i år har vi haft de lägsta elpriserna på mycket länge. I Skåne har vi haft de lägsta elpriserna på 5 år. Det är klart att det kan vara svårt för en del företag att hantera. Men de lägsta elpriserna i Europa och de lägsta elpriserna på 5 år i Skånes fall, på 12 års fall i Sverige, borde väl ändå kunna vara en fördel för viss företagsamhet. För den som tycker att prisfluktuationer är svåra att hantera så är ju det rimligt att man terminsäkrar sina energiköp, speciellt om man är en energiintensiv industri. Eller kanske själv investerar i energiproduktion. Kärnkraft om man önskar det. Vindkraft om man önskar det. Det står ju faktiskt företagen fritt att göra det. Och jag kan däremot konstatera att de åtgärder som Lars Hjälmered föreslår, en utvärdering och utredning, de kommer inte att påverka A, elpriserna, eller B, prisfluktuationen. Däremot så kan jag säga för protokollets skull att vi har uppdraget åt Svenska kraftnät och se över elnätsområdesindelningen som EU har förbundit oss att göra. För att se om det går att göra den på ett bättre sätt. Och vi vill också driva på transmissionen mellan norra och södra Sverige. Vilket över tid kommer att minska prisskillnaderna mellan södra och norra Sverige. Med det sagt så vill jag tacka för den här diskussionen. Jag hoppas naturligtvis att vi ska kunna föra de här diskussionerna, partierna i Sveriges riksdag tillsammans, i ett mer konstruktivt forum för Sveriges bästa, så vi kan få långsiktiga spelregler för svensk företagsamhet. Med det vill jag passa på att tacka Lars Hjälmered. Tack. En god jul. Tack för det, och det får vi önska också. Och